Daniel Bäckström, dags för tävlingsstart imorgon. Kuppars mot Lödde. Hur går tankarna? Det känns som äntligen. Jag tror att vi alla som har jobbat de här veckorna sedan vi drog igång i början på januari känner att man siktar mot tävlingsmatchen, och det känns skönt att vi äntligen är med. Så det är en bra känsla. Mm. Vad tänker du kring motståndet? Jag tänker att det är mer svårscoutat än när vi spelar mot lag från Allsvenskan eller nästa vecka Trelleborgs Superettan. Vi har ju koll på det de har gjort här under januari och februari. Vi har ju tittat på det vi har kunnat titta på utifrån de matcherna de har spelat. Men det är klart, det är också annorlunda. Det är inte säkert att det de gjorde förra helgen kommer innebära att de gör samma saker nu när vi spelar mot dem imorgon. Så att, det är svårare att scouta, men samtidigt så har vi också varit tydliga med att vi har lagt en plan där vi fokuserar på det vi kan göra och det vi kan påverka. Och den känner jag mig trygg med. Då spelar jag i division 3. Vad är nyckeln för att den här skillnaden i divisioner inte ska påverka matchen och mindsetet inför matchen? Det jag generellt tänker, och det vi också har tryckt på här under veckan, är att den stora skillnaden kommer vara den intensiteten som vi ska och bör klara av att spela i. Jag är helt säker på att vi kommer möta ett lag som ser den här matchen som en av säsongens stora matcher. Kommer ett allsvenskt motstånd på besök, så kommer man fightas till 100% för den här matchen. Men logiken säger att vi med den kvaliteten som finns i den här gruppen och med den intensiteten som jag tycker vi också visat prov på här under träningsmatchen har spelat, ska det vara det som sticker ut och antagligen förhoppningsvis gör skillnaden också i slutändan. Om vi tittar på Sirius, vi har många spelare tillbaka i träning. Hur ser det ut? Vilka är uttagningsbara till imorgon? Det som du säger, vi har ju fått tillbaka ett gäng spelare här med Geffert som spelade U21-match senast mot Sandviken i tisdags. Vi har både Sugita och Ståhl tillbaka i träning också, vilket känns skitroligt. Laurent är närmare och närmare. Vi har haft Kebba utanför träning på grund av en känning i axeln. Men som du säger så är många igång och på plats. Aron är ju här också sedan igår. Även om vi inte räknar med att han är med i truppen imorgon. Sen så har vi också en idé om att vi inte kommer kommunicera ut truppen i allt för tydliga detaljer här när vi sen kommer in i tävlingsmatcherna här. Så att, det är väl det som är sammanfattningen. Och sen så återstår det väl att se sen när vi presenterar startelvan imorgon inför. Så får ni det specifika. Okej. Lång bussresa, vänta nu. Vad gör Daniel Bäckström på en sån bussresa? Jag ska försöka hitta en bra balans mellan att ticka av några saker som är kopplat till jobbet. Men jag ska också dyka in i mitt in i andra säsongen av Succession. Klass. Så jag ska förhoppningsvis klämma två avsnitt. För vi har ju ändå 6 eller 7 timmar här nu som vi ska döda. Okej, lycka till imorgon. Tack.